så tänkte jag börja med att hälsa alla hjärtligt välkomna hit till Forus idag. Jag heter Anna Renvall och jag är chef för vårt migrationsprogram. För er som kanske inte känner till oss Forus, så är vi en grön och liberal tankesmedja som arbetar med miljö och klimat, digitala fri- och rättigheter, ekonomiska reformer, migration och integrationsfrågor. Vi är en tankesmedja som arbetar med hur man kan ta tillvara på de möjligheter som globaliseringen ger, men också de eventuella utmaningar som kommer med en allt mer globaliserad värld. Vi fokuserar på att hitta konkreta lösningar, och eller som idag då, där vi kommer att prata om vilka möjligheter och resurser vi går miste om när vi inte är tillräckligt duktiga på att odla, attrahera och tillvarata internationell kompetens och globala talanger. Som sagt, det är väldigt roligt att se att så många är här. Det kommer in fler här på slutet. När vi idag ska lansera den här rapporten. Jakten på det nya kapitalet. Sverige i den globala konkurrensen om kompetens. Jag ska inte tala så himla länge, men innan vi tar upp författarna på scen, författarna som jag ser där nere, så skulle jag vilja rikta ett särskilt tack till Vinnova, Sveriges innovationsmyndighet, som har varit med och delfinansierat den här studien. Jag tänkte även säga att man är varmt välkommen att twittra. Det är alltså helt okej, det är inget mobilförbud här, bara ljudlös. Twittrar man så får man gärna använda hashtaggen Forus. Som sagt så har jag är då chef för migrationsprogrammet, och jag har haft nöjet att under det senaste året arbeta med de tre rapportförfattarna. Det innebär också att jag har haft nöjet att läsa rapporten flertalet gånger, men alla ni publiken har kanske inte med mackan i handen hunnit lusläsa alla sidor än. Därför tänkte vi inleda med en presentation av studien och eller av rapporten och även av författarna. Så jag skulle helt enkelt vilja välkomna författarna upp på scen. Och medan de kommer upp här så tänkte jag välkomna. Först har vi Sylvia Schwagsäger, adjungerad professor på Ekonomihögskolan vid Lunds universitet. Direktör för internationell strategi på Vinnova. Och även och inte minst gästprofessor på Chinese Academy of Science Institute for Policy and Management. Tove Livendal, som är min tidigare kollega här på Forus, har arbetat som senior fellow här på Forus. Rådgivare på JKL, kommunikationschef på Svenskt Näringsliv, men är idag politisk chefredaktör på Svenska Dagbladet. Välkommen Tove. Sist men inte minst Kristina Lindahl von Sydow, chef EU-frågor och branschregleringar på livsmedelsföretagen. Har tidigare arbetat på Europaparlamentets rättstjänst och som rådgivare i den svenska EU-kommissionären Cecilia Malmströms kabinett. Välkomna hit, roligt att den här dagen äntligen är här. Vi har sett fram emot det och presentationen finns här, och med spänning ska vi nu få höra varför ni valde att skriva det här, den här rapporten, och vad rapporten handlar om. Ni har fått era myggor, jag hoppas att de fungerar. Tack så mycket, då är det jag som börjar. Och vi tänkte bara väldigt kort presentera oss och varför vi har gjort den här studien. Och jag tänkte börja så här. Jag kom till Sverige som 27-åring, och när jag började söka jobb i Sverige, då var jag väldigt kaxig för att jag hade två examen från två världens bästa universitet. Bland annat disputera på London School of Economics. Jag hade flera erbjudanden från The Economist, McKinsey, Boston Consulting och flera universitet i Storbritannien, och jag pratade fem språk. Efter ungefär två månader i Sverige så försvann den här kaxigheten väldigt, väldigt snabbt. För att när jag ringde till företag och fråga om man kunde skicka in ett CV, så sa de bara: vi behöver ingen disputerad ekonomhistoriker. Och när jag ringde till universiteten så sa de: vi tar helst våra egna. Till slut, bara som ett experiment, gick jag till Arbetsförmedlingen. Där man ville lära mig hur jag ska skriva ett CV. Och det är en förolämpning för en amerikan att försöka lära henne hur man ska sälja sig själv. Så i alla fall, 15 år senare gjorde jag ett sommarprat, och det mest intressanta var att
alla mejl som jag fick efter det sommarpratet av frustrerade invandrare och svenskar som kände att de hade väldigt svårt att komma tillbaka till Sverige eller in till Sverige. När Tove kontaktade mig och sa, kan vi inte göra en studie om detta, så kändes det förlösande. Det kändes som om cirkeln slöts på något sätt. Ja, min ingång i den här rapporten och det här ämnet har att göra med att jag har jobbat som rådgivare åt Cecilia Malmström i EU-kommissionen i just asyl- och migrationsfrågor under ett par år. Och dessförinnan jobbade jag som sakkunnig hos Tobias Billström inför och under det svenska ordförandeskapet 2009, när vi jobbade väldigt mycket just med att lyfta frågan om mobilitet och arbetskraftsinvandring både i Sverige men också på i den europeiska kontexten. Och det som jag framförallt tog med mig från arbetet i Bryssel och i kommissionen var den svårighet det är att driva de här frågorna och lyfta dem politiskt. Det spelar ingen roll att vi just nu har en kommissionär som är väldigt liberal och driver på i de här frågorna, för att hon kommer inte framåt. Det går inte. Och min slutsats därifrån är att budskapet måste komma någon annanstans ifrån än ifrån politiker, för att det är så lätt att misstänkliggöra politiker i de här frågorna i och med att det är en väldigt stor arbetslöshet i Europa just nu. Men de är icke desto mindre viktiga, och det är, vi måste ta i dem. Det är som OECDs generalsekreterare sa 2012 när de släppte sin årliga Migration Outlook, att västvärlden måste ha arbetskraftsinvandring om vi ska kunna bibehålla den levnadsstandard vi har idag. Men det budskapet räcker inte heller. Så att min slutsats är att budskapet måste komma någon annanstans ifrån. Och då skulle jag säga framförallt från näringslivets sida. För det är där behoven finns, det är där kunskapen finns om hur det ser ut. Och man kan tydligt peka med trovärdighet på vilka konsekvenser det blir om man inte gör de här förändringarna. Så att när jag lämnade kommissionen för 2 år sedan och flyttade tillbaka till Sverige, så hade jag kontakt med Tove, och då kom den här idén upp igen. Och då såg jag också det som ett tillfälle att fortsätta verka för att de här förändringarna görs, men från ett annat håll, och framförallt då lyfta upp budskapet att näringslivet måste aktivera sig. Och som sagt, nu fokuserar den här rapporten på vad som sker i Sverige, men man kan lika gärna lyfta hela diskussionen och titta på Europa. Jag gjorde ett par resor i USA under 2003 och 2005 och fick i samband med de resorna träffa ganska stora grupper med utflyttade svenskar. Och jag minns när jag hade samtal med dem om den svenska utvecklingen med hela avståndet emellan, att jag var väldigt fascinerad. För att även om samtalen fördes på svenska, så var det så uppenbart att de samtal vi förde där skilde sig jättemycket från de som var möjliga att föra i Sverige. Det verkade som om de som hade flyttat ifrån landet hade tillägnat sig en förmåga med armarna eller axlarna i nedsänkt läge väldigt odramatiskt ventilera vad som var Sveriges styrkor och svagheter på ett sätt som inte riktigt var möjligt här hemma. Och när jag reste hem därifrån, så var jag liksom, min tanke var, hur kan vi få hem de erfarenheter som de här svenskarna tillägnat sig till den svenska debatten? Hur kan debatten präglas mer av det här jämförande perspektivet som utlandssvenskarna använder sig av när de tittar på vårt land? Och det här blev startskottet för ett ganska långt tankeprojekt som sen resulterade i en bok som heter Från sagoland till framtidsland. Jag försökte dissekera både det svenska förhållningssättet till utlandssvenskarnas erfarenheter, men också kring vår självbild och historia. Den kom ut 2011, och det var samma år som jag satt i bilen på Gotland var jag då och hörde Sylvia sommarprata. Och jag minns hur, när jag hade parkerat bilen, att jag satt kvar i parkeringshuset en halvtimme därför att jag var tvungen att lyssna klart på det hon sa, därför att det var så väldigt många pusselbitar som föll på plats i det hon beskrev. Och talade också om Anna-Lisa Xenian, som har pratat mycket om de här rörelserna och de nya argonauterna, som man kallar de här omflyttarna. Året därpå så började på Fores, och då var det här en av de perspektiv som jag kände att jag ville ta med mig in och fortsätta utveckla här på Tankesmedjan. Och då kändes det lämpligt att sätta sig i ett bättre sällskap, att ta hjälp av människor som kan mer än en själv. Och därför fick jag då anledning att ringa både Sylvia och Kristina, som också visste hade egna erfarenheter av både den egna erfarenheten men också av systemen.
Så att det är väldigt roligt tycker jag att det som var ett litet tankefrö nu faktiskt har blivit till en färdig rapport. Och den ska vi presentera lite närmare nu. Bra, och då har vi ungefär 15 minuter att presentera rapporten. Så tanken är att rapporten består av 4 kapitel egentligen. Den första tittar vi på vad betyder internationell kompetens och varför är den viktig. Den andra delen, och det är den som jag tänkte presentera. Den andra delen tittar på då läget i Sverige och det är det som Tove kommer att prata om. Och den tredje delen är vad gör andra länder, vad gör företag, var finns goda exempel att hämta inspiration ifrån. Och det är det som Kristina kommer att prata om. Sen har vi ett fjärde kapitel som är rekommendationer, men de tänkte vi kan ni läsa själva. Eller vi kommer till dem kanske i diskussionen. Anna, hur gör jag? Nej, händer inte. Den, okej. Okay. Ja, men den ser väldigt konstig ut. Vänta. Där. Den här bilden... Förlåt, nu måste jag gå tillbaka. Nej, den här bilden tänkte jag inte säga så mycket om för att jag har väldigt ont om tid. Men jag försöker säga att vi lever i en ny värld. Och bara för att nämna 2 exempel. Jag vet inte om ni visste att enligt New York Times så är det numera så att det är fler amerikanska medborgare som utvandrar till Mexiko än mexikanska invandrare som emigrerar till USA. Och det är just för att möjligheterna idag finns faktiskt i större utsträckning i Mexiko, anser då den kreativa klassen. Den andra den har jag här, när jag undervisade i Latinamerika så sa rika chilenare att när de ska utbilda sina barn så skickar de dem till Europa. Inte för att skolorna är så bra, för att i hela världen finns det bra skolor, men för att de är billiga. Så det här, världen håller på att förändras och vad vi försöker då, och i den måste... Och i den kontexten måste vi se internationell kompetens. Och vad jag då tänkte bara väldigt snabbt under mina 5 minuter säga. Vad är internationell kompetens? Varför är den viktig? Vad händer om man lyckas attrahera den? Och vad händer om man misslyckas? Och då har vi definierat i rapporten kompetens som bestående av 4 kriterier. Det första är vad vi menar med internationell kompetens är kompetens om och förmågan att navigera olika kulturer, marknader och system. Så det är väldigt många här i rummet som jag tror har upplevt och uppvuxit eller vistats i olika kulturer. Så en del av internationell kompetens är den här förmågan att navigera olika kulturer, marknader och system. Den andra är vad vi menar är kompetens som har förvärvats utanför det landet man befinner sig i. Och det är också en väldigt central, den är kopplad till den första. Den tredje delen är internationell kompetens, vad vi menar är att den är rörlig. Och jag tror som Kristina kommer att visa att det är människor som kan välja vart de ska bygga sin karriär. Och det gör de utifrån var de största möjligheterna finns. Den fjärde punkten är lite annorlunda. Vad vi försöker säga att vi tror att man i Sverige väldigt mycket fokuserar, när man pratar om kompetens så fokuserar man väldigt mycket på formella kvalifikationer. Som helst ska ha förvärvts av en person som passar in. Väldigt många analyser som jag har läst och även intervjuer som jag har gjort. Man har en tendens, om man nu ska liksom generalisera lite, att man i Sverige hellre rekryterar människor som liknar de som redan finns i organisationen för att då passa dem in. Och vad vi säger är att man måste fokusera mycket mer på färdigheter. Inte examen som har förvärvts, utan vilka färdigheter har den här människan när han eller hon kommer till den arbetsmarknaden. Och det här är en väldigt intressant studie gjort av ett institut i Palo Alto som tittar på vilka färdigheter behöver vi i framtiden. Ni kan inte läsa det, men där står det sådana saker som multidisciplinaritet, att kunna jobba över ämnesgränser, att kunna förhandla med människor som inte finns på samma ställe. Det är färdigheter som man kommer behöva på dagens och morgondagens arbetsmarknad. Som har väldigt lite att göra med till exempel en ingenjörsexamen per se. Nästa bilden är bara för att visa när man frågar arbetsgivare i USA. Varje år gör man den här enkäten bland arbetsgivare i USA. Vad vill ni se utav de här tusentals människor som kommer från college som utexamineras? Och det kan jag inte kanske läsa heller så bra. Men det viktigaste, de som står högst upp, det är vad vi kallar för färdigheter. Oavsett vilket ämne man har pluggat. Teknisk kunskap relaterat till yrket kan hamna väldigt lågt. Så det är det vi menar. Och det här är bilden som Steve Jobs alltid hade uppe när han gjorde en presentation. Att det är på snitt, on the interface, på snittytan mellan teknik och liberal arts. En bred utbildning, det är där man hittar innovationen.
Och där kan man tänka en annan studie som uppser att 75% av alla utexaminerade från Berkeley har en liberal arts degree. Alltså de går den här allmänna utbildningen. Andra punkten. Varför är internationell kompetens viktig? Den är, väldigt många studier visar att mångfald främjar innovation och kreativitet. Och med mångfald menar vi inte bara etnisk diversitet utan alla sorters mångfald. Det vill säga att team som är uppbyggda av människor från olika bakgrund främjar en viss kreativitet som leder till större innovation. Det i sin tur främjar konkurrens och tillväxt. Tove nämnde Annalise Saxenian. Det är en forskare som har tittat på varför Silicon Valley är så framgångsrik. Och vad hon säger, och där gör hon sig inte alltid så populär, men hon säger att det är de här tusentals indier och kineser som pendlar mellan sina hemländer och Silicon Valley som gör Silicon Valley till det är idag. Varför är kompetens viktig? För och på grund av globalisering. Globalisering kräver att vi har vad man kallar för bicultural or multicultural competencies. Och det är också många studier till exempel som har visat att det är mycket dyrare och mycket mindre effektivt att stationera svenskar i Kina när de inte har en utländsk erfarenhet än att använda sig av människor som faktiskt kan den här kulturen. Och slutligen, varför är det viktigt? För att det är en bristvara och konkurrensen ökar. Och som The Economist sa, the most mobile people are not the poor but the educated and they are sought after as never before. Okej, mina sista bilder. Vad händer om man lyckas att attrahera kompetens? Då händer sådana konstiga saker som någonting som har förvånat mig väldigt mycket som är uppvuxen i Tyskland. Då blir helt plötsligt Tyskland det mest populära landet i världen. Och jag som är uppvuxen i ett land som vi alla vet inte har varit särskilt populär, inte har haft en bra historia, inte anses ha god mat, inte anses ha en romantisk språk. Helt plötsligt röstas det fram som det mest populära landet i världen. Precis. Engelsmännen var inte heller så glada att det röstades fram. Men det var BBC. Och precis som du sa, det är för att det är där jobben finns. Och vad jag har gjort här är att jag tittar på arbetskraftsinvandring till Tyskland från de här krisdrabbade länderna, Portugal, Italien, Spanien och Grekland. Den röda kolumnen är procentuell ökning invandring från de här länderna till Tyskland, den gröna i Sverige. Så man kan säga Grekland, som dagligen demonstrerar mot kansler Merkel, har 300%, haft en 300% ökning av invandring, arbetskraftsinvandring till Tyskland. I Sverige är det väldigt lågt. Och då, jag ska hoppa över den här bilden, det är ungdomsarbetslösheten. Vi har inte så mycket, jag tror jag har redan gått över min tid. Så vad händer om man inte lyckas? Och här är lite grann den här bilden som vi ser i Sverige. Å ena sidan, och det är allting är citat. Kompetensbrist hämmar tillväxten i Sverige. Mer än var tredje företag vill anställa men hittar inte rätt kompetens. År 2020 kommer det att finnas för få tekniker, ingenjörer, lärare och omsorgsutbildade. Å andra sidan är det otroligt svårt fortfarande för unga och utrikesfödda att komma in på arbetsmarknaden. Sverige är inte attraktivt för högkvalificerade invandrare. Och som Tove har visat så är hemvändande svenskar en utnyttjad resurs. Och den här bilden går inte ihop. Och därför är slutsatsen, och det tror jag är min sista bild. Vad händer om man inte lyckas attrahera människor och värdera dem för sin kompetens? Då slösar man bort resurser. Det leder till lägre tillväxt och välstånd. Det leder till ökad utanförskap och segregation. Det krossar drömmar. Det är det som många skrev till mig om efter mitt sommarprat. Och det minskar Sveriges attraktivitet. Man skulle kunna sammanfatta med att säga att i en kunskapsekonomi till skillnad från ett industrisamhälle så är det så uppenbart att det finns en faktor som kommer att avgöra hur konkurrenskraftiga länder är. Det är deras förmåga att ta tillvara sitt humankapital. Det är humankapital som för tillfället finns innanför dess gränser eller som man på ett eller annat sätt har möjlighet att ta kontakt med. Det finns ju alla människor som någon gång har befunnit sig i Sverige och har haft en kontaktyta med Sverige. Sen väljer vi hur vi vill utnyttja det. Vi tyckte det kändes angeläget att göra en inventering av när vi som tar fasta på det här som håller på att hända eller som händer är hur väl rustade vi är. Hur anpassade vi är efter de här nya realiteterna. Och då kan man säga direkt att det är en ganska komplex bild. Å ena sidan, det skulle många också kunna säga, så finns det ju ett ganska gott anseende för Sverige utomlands. Men vi har också de här dubbla realiteterna. Inom innovationsteorin så brukar man tala om den här svenska paradoxen, att stora investeringar i forskning och utveckling inte ger så stor ekonomisk avkastning. Det blir innovationer, men det blir inte så mycket av det. Och det är ett problem för oss.
Vi är väldigt erkänt öppna mot omvärlden. Vi har generös invandringspolitik. Vi betraktas som early adopters när det gäller teknik, mode, mat och sådana saker. Men samtidigt så är det uppenbart att de utländska influenserna på arbetsmarknaden inte är lika lätta att ta till sig. Utan vi har, är ett av de länder i OECD som har sämst förmåga att ta in människor med utländsk bakgrund på arbetsmarknaden. Så att vi gillar en del av det internationella, men inte hela vägen. Vi har tittat lite närmare på tre aspekter av det svenska samhället. Men rent övergripande innan jag går in på dem så kan man säga att det vi ser är att vår attraktionskraft inte är tillräcklig. Det är en sak som vi kan slå fast. Vi kan konstatera att det finns både formella och informella barriärer i samhället för att ta tillvara människor som på olika sätt kan sägas avvika från det som är lika. Och det olika kan vara att det är utländsk bakgrund eller att man har förvärvat kunskap någon annanstans, har en utlandserfarenhet. Och till följd av detta, som Sylvia sa, så blir till exempel då återvändande svenska en outnyttjad resurs. Därför att det är också något som bryter av. Nu ska vi se här. Tack. Om vi börjar med näringslivet då, så ja, den här översta meningen, den ser vi ofta i annonser som utlyses inte minst på chefsnivå. Man ser gärna att det ska finnas någon internationell erfarenhet. Samtidigt så blir det uppenbart, i synnerhet de intervjuer vi gör, att den här utlandstjänstgöringen snarare betraktas som en kvalifikation för att komma i fråga om tjänsten. Kanske mer än att det finns en förväntan på att man verkligen ska ha lärt sig någonting vid den där utlandstjänstgöringen. Det är alltså ingen vunnen substantiell kompetens som man tror att den här utlandserfarenheten ger, utan det är bara någonting som finns med som en krav i kravspecen. Och som jag sa så är vi sämre då, när det gäller, om man tittar på sysselsättningen bland utrikesfödda, så ser det inte så bra ut. Det tycks finnas hinder där i vägen. Det här globaliseringsrådet som genomfördes för ett antal år sedan med Lars Leijonborg i spetsen konstaterade också att Sverige har för få entreprenörer och småföretagare som satsar på att växa. Och man kunde också se att det fanns ett överskott i bytesbalansen som ställde frågan, är det så att vi exporterar kapital som skulle kunna användas här hemma? Så det finns en potential här som vilar, som inte används. Det finns otaliga anekdoter på människor som har varit ute, kommit tillbaka, men där man så att säga bara kommer sist i kön när man kommer hem igen. Det är inte karriärfrämjande. Där man kan jämföra då med en del amerikanska företag där man lite förenklat säger att dag ett så ska du in till HR. Och där ska du diskutera vad kommer dina nya erfarenheter att innebära för din egen karriär och för det företag du har varit utlandsporterad för. Så här finns mycket kvar att göra. När det gäller akademin jag har ju de senaste helgerna lyft en del av det som vi ser som bekymret i ett par krönikor i Svenska Dagbladet. Man kan väl säga att läsarresponsen på dem har varit i paritet med vad som kan hända om man skriver om invandring. Det har liksom fyllt mailboxen. De som har hört av sig nästan uteslutande befinner sig i eller har en bakgrund inom akademin. Och de ganska många på väldigt hög nivå. Det är väldigt många som bekräftar frustrationen av det som lite hårdraget skulle kunna sägas en ganska incestuös rekryteringspolitik. Det vill säga att vi jämförelse då också som Sylvia var med och gjorde en studie på SNS. När det jämfördes Harvard och Berkeley med Lund och Uppsala kunde konstatera att där de amerikanska har hela världen som sitt rekryteringsfält, så är det default-läget i Sverige att man söker vid den egna institutionen först. Och det är klart att om man rekryterar doktorander från de egna studenterna så kommer man också att rekrytera professorer och institutionsledning från de egna. Det vill säga, Det blir ett inåtblickande och det främjar också beteenden som mer drar åt anpasslighet än åt nytänkande och innovation. Därför att det lönar sig att ligga i linje med den rådande teoribildningen. Och det här är problematiskt för oss. Sen finns det såklart skillnader. Det finns en större öppenhet inom teknik- och medicinområdet än vad det gör inom humaniora och samhällsvetenskap. Men det är likväl ett allmänt problem. Sen kan vi också konstatera, vi tycker att de här studieavgifterna som infördes för icke-europeiska studenter är ett bekymmer, därför att det innebär att svenska universitet måste konkurrera med kvalitet och rykte. Och då föll antalet med 75%, så vi tyckte det var värt att komma hit. Det kommer innebära att de campus vi har i Sverige blir mindre internationella. Att de studenter som går på campuserna här får färre kontaktytor med andra länder och andra kulturer. Ett mindre kontaktnät helt enkelt.
Sen har vi då politiken, och nu har vi ju precis börjat se resultat, men jag antar att kanske våra politiker här kommer att kommentera detta. Det gjordes en väldigt lovvärd utredning om cirkulär migration, alltså det fenomenet att vi har människor som flyttar fram och tillbaka över olika gränser, och nu börjar det också ramla ut konkreta förslag ifrån det. Men det finns mycket kvar att göra. Vi har en arbetsmarknad som inte är flexibel, som faktiskt inte är kompatibel med den väldigt snabbrörliga verklighet som växer fram. Och där vi skulle behöva definiera om kanske begrepp som trygghet och åtminstone ta en diskussion om dem. Det finns mycket grus i maskineriet som olika kan vittna om hos Arbetsförmedlingen, hos Migrationsverket och Socialstyrelsen. Och det är de stora offentliga aktörerna, och där har politiken ett ansvar och måste också ta det. Därför att så länge det här gruset finns kvar så kommer det innebära att många möjligheter går förlorade. Det var kanske också lite talande att när vi var runt och sökte pengar för att kunna genomföra den här studien, så var det lite problematiskt. Från början så var tanken att var den inriktad på den svenska diasporan. Och det är uppenbart att från politiskt håll så ägde ingen frågan. Den ramlade mellan olika departement. Och det säger kanske också att vi är lite sena på bollen här. Den här bilden illustrerade min krönika i söndags. Den är gjord av Johanna Andreasson som finns i New York, en svenska i förskingringen. Och det är en ganska talande bild faktiskt av det vi försöker belysa i den här rapporten. Gott mod, friskt mör, halsduken vajar för vinden. Men det finns en viss självbelåtenhet här som gör att förtjusningen i de egna fotspåren gör att man liksom trampar sig längre och längre ner. Och ju längre ner man kommer, desto snävare synfält får man faktiskt. Vi har ju också, ska jag säga, i den här rapporten valt att fokusera på det som inte fungerar så bra. Det finns sånt som fungerar väl. Det finns potential som blir tillvaratagen. Men vi tycker det är rätt viktigt att fokusera på det som kan bli bättre. Det är ganska vanligt att inventeringar av det här slaget, rankningar eller vad det kan vara, saker som ställer Sverige en ofördelaktig dager, möts av olika grader av defensivitet. Folk blir helt enkelt trampade på tårna och tycker att vi ska inte tala illa om vårt land. Vi tror att det är ett självskadebeteende som behöver upphöra, därför att det skadar Sverige som helhet. Vi tror att det finns väldigt många saker som vi kan vara stolta över, men vi behöver återuppväcka det som en gång var fallet när vi hade den stora utvandringen från Sverige, nämligen nyfikenheten. Hur har andra gjort? Vad kan vi hämta hem? Nästa bild. Det här är ett citat som kommer från en rapport från en arbetsgrupp inom World Economic Forum som jag tycker är väldigt talande. Talent is becoming the key competitive differentiator, and the countries and companies with access to the right talent are positioning themselves to succeed in the rapidly changing world of work. Och den fångar ju precis vad det handlar om. Att det händer väldigt mycket på arbetsmarknaden i många länder just nu, och vi går in i det så kallade kunskapssamhället. Samtidigt som fler och fler länder har en stor demografisk utmaning med en åldrande befolkning, det blir alltså fler som kommer att arbeta. Och det i sig innebär ju att konkurrensen om humankapitalet kommer bara att öka. Och som Sylvia nämnde i sin presentation, så är ju de mest rörliga är de internationella talangerna. För de kommer alltid att hitta bra erbjudanden på andra ställen. Så det handlar ju verkligen om att ligga i framkant här. Och vara attraktiva, sända ut de rätta signalerna och ha de bästa förutsättningarna för att locka hit de internationella talangerna. Och som vi också sa, så på pappret så har Sverige ett av de mest öppna regelverken för arbetskraftsinvandring i världen. Det har påtalats av bland annat OECD vid ett flertal tillfällen, och det är många länder som tittar på vad Sverige har gjort. Och ändå så lyfter det inte. Det var ju likadant Sylvias diagram över EU-migranter som i och för sig kommer hit på andra premisser. Men alltså, de som kommer till Sverige är försvinnande få jämfört med de som åker till exempel Tyskland. Och då måste man ju fråga sig, vad är det som saknas om vi nu har regelverket som underlättar för det här? Så det är också för att i det tredje kapitlet har vi valt att identifiera goda exempel som man kan inspireras av. För jag tror inte att det handlar om att göra nya stora lagliga reformer, utan det kan handla om olika former av strategier, hur man jobbar med det svåra nätverk. Det kan vara attityder hos arbetsgivarna, en medvetenhet om att man ska mer söka
bredare. Och det kan ju vara att applicera ett marknadsföringstänk kring Sverige. Och det mest konkreta exemplet är ju hur länder arbetar med diasporanätverk. För det vet man ju sedan, alltså så länge som människor har förflyttat sig, att diasporanätverken är väldigt starka och det är väldigt konkreta och tydliga informationskanaler. Det såg man ju inte minst med de svenskar som utvandrade till Amerika i slutet på 1800-talet och början på 1900-talet, att det var ju från erfarenheter från vänner och bekanta när man hörde att det fanns goda möjligheter att skaffa sig en bättre tillvaro där, som gjorde att många hundratusen svenskar lämnade landet. Och det fungerar precis likadant idag. Och därför är det ju intressant att se på de länder som jobbar aktivt och har strategier för hur de ska agera eller jobba med sina diasporanätverk. Det finns 56 länder idag som har upprättat kontor, ministerier, organisationer eller särskilda tjänster för att jobba med sina diasporanätverk. Och där kan man ju, som sagt, de mest uppenbara är ju kanske Indien och Filippinerna som har särskilda Ministries for Overseas Affairs för att hålla kontakten med diasporan som jobbar på andra länder. Och då går det ju utöver det mest uppenbara, det att diasporan skickar hem pengar till de som är kvar. Utan det handlar ju om att bibehålla kontakten med dem för att man ska kunna utveckla de kunskaper och färdigheter som man erhåller på andra, när man jobbar i ett annat land. Och sen kanske så småningom också återvända för att bidra till den samhällsutvecklingen. Och det kan ju, man kan jobba på olika sätt. Det kan vara att man får bibehålla rösträtt till exempel i allmänna val. Det kan vara att man underlättar för att få medborgarskap för andra generationer som befinner sig utomlands. Eller att man har olika äganderättsregler som möjliggör att förvärva fast egendom till exempel. Sen finns det andra länder som vi också lyfter fram som jobbar med något som kallas för diaspora obligationer för att finansiera stora infrastrukturprojekt. Israel är ett exempel på det. Att man använder diasporan för att sälja de här obligationerna och sen finansiera stora investeringar i hemlandet. Så att, det man kan konstatera är att här har ju utvecklingsländerna oftast mycket mer välutvecklade strategier än vad vi har. Och det finns mycket som vi skulle kunna titta på där och lära av dem. När vi tittar på andra exempel utöver just det, ja, diasporanätverken, så finns det ju vissa länder som av tradition nästan, eller med samhällsklimat, är mer attraktiva än andra. Där vi vet att USA är den kanske den mest uppenbara magneten för internationella talanger. Och det har ju framförallt med möjligheterna till att göra så här en social mobility, att man arbetar sig uppåt och förbättrar sin tillvaro av egen kraft. Om man tittar i rankingar så kom ju Sverige på plats 23 i en ranking som gjordes när man tittar på de mest attraktiva karriärdestinationerna. Och det är vårt öppna regelverk till trots är ju en varningsklocka. Man kan se länder som jobbar med olika typer av finansiella incitament för att attrahera talanger, där Kina i den senaste femårsplanen har det slagit fast att man ska försöka rekrytera dit ungefär 2 miljoner utländska experter under de kommande 5-10 åren, tror jag. Och det är bland annat med finansiella incitament, att man premierar de företag eller organisationer som rekryterar utländska experter. Och det kan även vara att man har jobbat med skattelättnader mot de enskilda personerna som kommer. Sen kan man titta på Australien som jobbar med alltså, byråkratiska förenklingar, där man har viseringsansökningscenter i vissa städer i Kina, eller att man inrättar de här som kallas för one stop shop när man kommer till landet för att det ska vara så enkelt som möjligt att få alla tillstånd och papper som behövs. Så att det finns olika verktyg här, och det finns definitivt mycket att lära som man kan använda sig av utan att det krävs några större regelförändringar. Man kan även titta på hur företagen och näringslivet jobbar. Och där är ju ett uppenbart exempel är ju Manpower Group. Men nu har vi ju Manpower Groups vd i Sverige här som ska sitta och kommentera sen. Så jag ska inte gå in på det så mycket. Men det är ett företag som har ju insett att man kan tjäna pengar på och göra affärer av det ökade behovet av arbetskraft och mobilitet, och hur man jobbar med att ta fram strategier för det. De rekommendationer som
Manpower lyfter fram i sina olika rapporter kan ju lika gärna appliceras på länder som på företag. Det handlar om att man måste vara hela tiden vara attraktiv för vad den nya arbetsmarknaden har för förutsättningar och behov. Det finns andra företag i Sverige som också jobbar på ett intressant sätt som vi lyfter fram. Och jag skulle vilja lyfta fram ett litet konsultföretag här i Stockholm som heter Ants. Som började som ett IT-konsultföretag. Men där de då insåg att för att möta sina kunders behov så har det finns inte tillräckligt många utbildade IT-konsulter för dem att anställa. Så de har gått utanför Sverige för att rekrytera. Och i det sammanhanget då insett att det är också ett symptom på det svenska. Att det blir mycket lättare om deras konsulter pratar lite svenska. För att öka förtroendet med sina kunder. Och därför har de då lanserat en svensk utbildning för sina anställda. Eftersom att SFI är alldeles för långrandigt och tar för mycket tid. Så att man ser, det finns ju många affärsidéer som man kan inspireras av också. Och det finns otroligt stora möjligheter i det här. Så för att summera skulle jag säga att om jag jobbade inom näringslivet så skulle jag vara en smula bekymrad över det debattklimat som vi har i Sverige just nu och de ifrågasättande som finns av den reform som vi har som ändå är väldigt bra. Och jag är helt övertygad om att näringslivet har en väldigt viktig roll och röst att fylla i den här debatten och att försöka göra den mindre partipolitisk och lyfta frågan och visa på att det här är någonting som är viktigt för Sverige och Sveriges framtida utveckling. Tack så mycket för detta. Denna presentationen. Vi är lite över tiden. Vilket är bra. Vi har mycket bra saker att säga här framme. Men det är inte bara vi och författarna som ska tala idag. Vi har en mycket kunnig panel. Vi har dessutom en otroligt kunnig publik. Därför så, jag hade video jag skulle visa här med Yvonne från Kenya som skulle komma hit och tala på Tällberg Forum. Och fick sitta i intervjuer och fick frågan ställd om hon verkligen tänkte åka tillbaka till Kenya efter hon hade talat. Eller om det var så att hon kanske tänkte stanna. Den hinner inte visa idag, vi lägger upp den på hemsidan. Så jag tänker ganska krasst och tidseffektivt lämna över till vår vd här på Forest, Mattias Goldman, som ska moderera samtalet. Och alldeles strax ska Göran Arrut från Saco få komma upp. Tack så mycket. Skojigt att så många är här på denna brutala uppvaknandets dag. Därför det är ju vad den här boken faktiskt är. Den är en del i en svår process för oss svenskar. Som började med kanske med EU-utvidgningen. Där ju många var bekymrade över att det skulle bli en väldig social turism. Om vi öppnade gränserna utan övergångsregler. Sen fortsatte när vi införde världens generösaste regler för arbetskraftsinvandring för nu drygt 5 år sedan. Och det vi då såg att det blev ju inte mycket till social turism. Och det blev väldigt få som hade lust att komma hit när vi öppnade dörrarna. Och ännu färre som hade lust att stanna kvar. Och idag tycker jag med den här boken att vi får en systematik vad det är som har saknats. En del av faktorerna är ju svåra att göra någonting åt. Att alla kanske inte tycker att det här är världens mest lockande klimat att vara i. Vi är dessutom ganska långt. Det är bättre ska vara härligt att höra. Vi är dessutom rent fysiskt långt från var många av de kompetenser ni pratar om befinner sig med sina nära och kära. Vilket ju betyder att vi måste jobba desto mer med de faktorer vi kan påverka. Och därför ser jag den här listan, det kapitlet ni inte gick in på, kapitel 6, några förslag som det så anspråkslöst kallas. Det ser jag som en minimilista. Jag hoppas att vi under dagens diskussion kommer fram till ett antal punkter som ingen har gjort än så länge. Därför att de flesta punkterna här är ju sånt som andra redan har gjort. Och det var ganska enkelt copy-paste för Sverige. Ctrl-C, Ctrl-V, sen är vi klara. Men det räcker nog inte va, mot bakgrund av vädret. Utan vi måste hitta på lite annat, helt nytt och innovativt också. Och där kommer vi att få 3 inspel på raken. Från Saco, från Lunds universitet och från Manpower. Och sen kommer vi få höra er respons på det. Och sen har vi en politisk panel bestående av Per Bolund från Miljöpartiet och Anna Kinberg Batra som också redan har kommit. Vad härligt. Som ger det politiska perspektivet på detta. Men först skulle jag vilja bjuda upp Sacos ordförande Göran Arrut att ge dina kommentarer utifrån ett fackligt perspektiv. Varsågod.
satt med. Ja, nu är den här på kanske. Ja, bra. Tack så mycket för inbjudan. Jag tycker det är jätteroligt att de här frågorna kommer upp. Jag tycker också att jag vill gratulera till en intressant och mycket bra rapport. Så jag kan säga att från våran sida kan vi skriva under väldigt mycket av det ni säger. Det är också roligt att det här nu faktiskt är ett väldigt aktuellt ämne. Jag kommer precis springande från ett likartat seminarium som vi anordnar med våra nordiska systerorganisationer på precis egentligen samma tema. Ja, kan man säga. Och grunden när jag läser det här, och det här är väl egentligen kanske redan sagt, men ändå, Sverige är ett litet exportberoende land. Det har vi alltid varit. Vi befinner oss nu ganska högt upp i tillverkningsnäringskedjan eller vad vi ska kalla det för. Och vi har en växande åldrande befolkning. Vi är och vi har alltid varit beroende av att ha personer med hög kompetens, med förmåga till entreprenörskap och med global kompetens. Och vi behöver ha talanger. Och är det någonting jag skulle vilja föra in i det här som ofta kommer upp när man pratar om talanger, så är det att man pratar ofta om talanger på den allra högsta nivån. De måste vi kunna attrahera hit. Och det är givetvis viktigt. Men vi behöver faktiskt talanger på alla nivåer i samhället. Det räcker inte bara med att ha en högst upp. Utan man måste ha duktigt folk hela vägen. Överallt i hela samhället. Och det här tror jag är något som är otroligt viktigt att tänka på framöver. De här behoven kommer knappast att minska. Jag är övertygad om att behoven däremot kommer att öka över tid. En viktig fråga som ställs i den här rapporten som jag många gånger har tänkt på, det är vilken bild är det egentligen vi har av oss själva här i Sverige. Ibland tycker jag det känns som att om folk bara förstod ute i världen hur jävlas bra det är här i Sverige, då skulle de då komma hit lite mer. Så om vi bara talar om hur bra det egentligen är, då kommer alla att vilja komma hit. Jag är inte alls särskilt övertygad om det. Det var väl precis som du nämnde nu, man behöver bara titta ut för att hitta ett skäl till varför man inte skulle vilja bo här. Men det finns många andra. Men jag tycker också det är intressant att man faktiskt nu i den här rapporten har delat upp det här. Och någonstans känner ni väl igen det här. Jag menar, det ena är ju hur ska vi attrahera talanger, skickliga personer från andra länder och vilja komma hit. Och där tycker jag att ni trycker på många punkter som jag helt och hållet håller med om. Den andra punkten är hur ska vi ta hand om alla de talanger som faktiskt redan är här. Och där har ju vi från SACO och våra medlemsförbund under lång tid drivit frågan. Hur tar vi hand om invandrade akademiker på ett mer adekvat sätt? Och den sista frågan är, ja, men hur tar vi hand om de som faktiskt har varit ute och kommer hem igen? Och där har jag egen erfarenhet, inte av att själv har gjort det, men sett många som helt plötsligt står på huvudkontoret och säger hej, jag har varit ute på sajten här och där i 5 år. Och så tittar HR-avdelningar och högre chefer och men jaha, hej, vad kul att se dig. Vem var du? Och så tar det några månader och sen har man antingen fått ett okvalificerat jobb eller kanske rent av lämnat firman. Där behöver svenska företag bli mycket bättre. Några utav de här, jag tycker det är spännande den här punktlistan som kommer lite långt bak i rapporten om vad vi ska göra. Och då finns det ju några hänvändelser till fackliga organisationer och de tycker att de måste jag väl ändå kommentera lite grann då. Och där säger man så här, använd Tyskland som förebild. På många sätt tycker jag att Tyskland har anledning att vara en förebild. En liten motsatsställning som ni pratar om, vi pratar om outsiders och insiders, det tycker jag är en viktig debatt. Här pratas det mycket om lagen om anställningsskydd och turordningsregler och sådana saker. Är det någonstans de är rätt så tuffa så är det ju Tyskland. Så de tror jag inte ni vill ha hit. Det vill inte jag heller, jag tycker vi har ganska bra som det är, men ska vara ärlig, kan vi diskutera. Men däremot att ha en dialog mellan näringsliv och de fackliga organisationerna. Där vill jag bara påpeka att det finns något som heter Rådet för integration i arbetslivet. Som har funnits i 15 år där alla företrädare för arbetsmarknadsparter finns med. Men vi skulle nog kunna bli mer effektiva i det arbetet. Vi från SACO välkomnar andra akademiker att komma hit och jobba. Vi har hittills inte sett att det har varit några stora problem för akademiker som kommer hit. Vi tycker de är välkomna. Men givetvis ska de jobba på schyssta villkor i Sverige. Precis som våra svenska akademiker. Så sammantaget kan man säga att för våran del är vi glada åt rapporten. Vi tycker det här är bra. Ska jag ge 2 kommentarer på slutet. Om vad jag tycker att vi borde göra. Så den första är. Gå från ord till handling.
Jag tycker vi är experter på att utreda det här landet. Kanske inte fullt lika bra på att få det genomfört. Det finns många listor på vad vi borde göra. Se till att börja jobba. Och det andra är att jobba mot diskriminering. Jag är övertygad om att det finns diskriminering, medveten och omedveten. Det måste vi alla hjälpas åt att jobba mot. Tack så mycket. Tack så mycket, Jörgen. En applåd till Jörgen. Två korta frågor till dig innan vi lämnar över ordet till nästa talare här. Dels så, en av mina favoritartiklar har du faktiskt skrivit nästan i samma dignitet och på samma kompetenta nivå som vår bok här. Du skrev i UNT i somras om att internationell kompetens längs ut, och det var relaterat till att man i cirkulär migrationsutredningen föreslog att inte bara de som ska komma hit och jobba, utan även de som kommer hit och till exempel doktorerar ska få stanna och ska få söka jobb och ska få med sig sina medföljande. Och det fick vi ju faktiskt som lagrådsremiss alldeles härom veckan. Hur nöjd är du nu då? Ja, jättenöjd. Jag tycker det. Och andra sidan kan man undra, hur kommer det sig att ha tagit så lång tid? Jag menar, hur kommer det sig? Vad var problemet tidigare? Att vi skulle få för många doktorerade personer som stannade kvar i Sverige. Jag har inte riktigt känt att det är som är vårt problem. Men då ska jag säga det, jag tror att jag i alla fall uppfattar som en del av problemet. Och det är en del av dina fackliga kollegor. Alla är ju inte lika underbara som du. Hur kommer det sig? Jag har i alla fall inte hört att några av mina kollegor har drivit frågan om att de inte skulle få det. Det får jag säga. Men. Tack så mycket för det, Göran. Låt oss lämna över denna härliga mygga som du fick där till Per Eriksson, rektor från Lunds universitet. Varsågod. Och Per, du ska fokusera på högskole- och universitets- och utbildningsdelen av boken. Det ska jag göra. Och låt mig då säga att det är roligt att vara här. Jag har 5 små korta punkter så att det ska rymmas inom de minuter jag har. Och låt mig säga då att Lunds universitet har också i sina värderingar humor. Och låt mig ta ett exempel. Jag är forskare inom signalbehandling och telekommunikation. Det innebär att man, för min del har jag fokuserat på ljud och ljudanläggningar. Då var det en konferens i Köpenhamn där det var en rysk professor, Kosinnikov. Han, och då ska jag veta, de här konferenserna i regel i akustik, är det inte de som sköter ljudanläggningen. Så han hade en micka så här och höll den in till munnen. Förstod alltså inte, nu var han väldigt berömd. Så han fick hålla på mycket länge. Till slut är någon entreprenöriell person kom fram, ryckte den ifrån honom och satte den på plats. Då säger Kosinnikov, thank you, it was too loud even for me. Och det är en liten inblick i Lund och i den vetenskapliga traditionen som är min. Lunds universitet är idag Sveriges största universitet. Vi har en omsättning på 7,5 miljard. Jag har ökat under mina 5 år som rektor med 2 miljarder och 1700 anställda. Vi bygger världens främsta synkrotron med det mest fokuserade ljuset Max 4. Vi har ett geni som heter Mikael Eriksson som är konstruktören. All världen ställer om till detta. Det ska också byggas en spallationsanläggning. Det här gör att vi från universitetet måste vara med och betala rätt så rejält. Det är bra om ni i Stockholm vet om det. Vi betalar 1,3 miljarder fakultetsanslag som jag tar för mina forskare och lägger till detta under 10-årsperiod. Så 130 miljoner per år. Men vi lyckas hålla ihop det här än så länge. Men det går inga pengar ut till forskarna och förnya det starka. Utan det går till de här anläggningarna. Men vi tror att det här blir otroligt bra för framtiden. Vi har också snurrat runt det som hände här i Södertälje. Att AstraZeneca la ner sin verksamhet. Det gjorde vi i Lund också. Det var något mindre i Lund. Det var 900 arbetstillfällen. Det var 1100 i Södertälje. Regeringens samlade åtgärder i Lund var ett telefonsamtal från utbildningsminister Tobias Krantz till mig. Där han beklagade sorgen. Vi har nu 950 på plats. Tack vare en donation och tack vare att vi har gått samman med regionen och med privata intressenter. Och placerat vår cancerforskning till stor del där. Så vet ni lite grann om hur Lund försöker arbeta. Punkt nummer 2. Jag skulle vilja säga att vi behöver en utbildningssatsning i vårt land. Vi ligger i topp när det gäller forskning. Tacksamma till vår regering. Mycket bra insatser. Vi ligger också i topp på innovationssidan. Även om vi är lite starkare på input än på output. Men vi ligger inte i topp. Snarare har vi ramlat ner i position när man tittar på OECD-siffrorna. Både från en kortare högre utbildning och från en längre högre utbildning. Och jag tycker att vi ska upp på medaljplats även där. Det var vi i gammal tid. Och det tragiska nu för oss som leder verksamheten är att vi har sett de senaste 2 åren har platserna minskat med 15%. Samtidigt har söktrycket till universitet som Lund ökat med 20%. Så vi avvisar idag väldigt kvalificerade ungdomar
som söker program som är mycket eftertraktade på arbetsmarknaden. Och nu är det ju så att man ska alltid finansiera allting. Och då har jag framfört till regeringen att varför inte ta pengarna från krogmomsen? Det är 5 miljarder. För 5 miljarder får man faktiskt 2 Lunds universitet, det vill säga 60 000 välutbildade studenter. Jag vet, Björklund, när jag sa till honom att titta ner i marken, jag sa jag vet att det är Maud Olofssons reform. Jag har jobbat med henne som generaldirektör på Vinnova. Men likväl, man fick väl max 10 000 jobb där. Jag skulle vilja att man lyfte den högre utbildningen rejält. Och det hoppas vi kommer nu. Jag måste dock erkänna att igår, eller i måndags, när vår utbildningsminister berättade om vår proposition, så kom jag av mig lite grann i kritiken. Av det skälet att han kom med ett väldigt bra förslag. Så jag hade inte mage att ge den här kritiken som jag nu gör nu. Utan då säger Björklund, vi tänker nu ge alla som tar doktorsexamen och varit här 4 år internationellt student ett permanent uppehållstillstånd. Och då tog jag faktiskt upp en spontan applåd bland mina rektorskollegor. Det tycker jag var jättebra, det passar ju in här. Ska jag avsluta då och säga att jag har läst den här. På sidan 41 så pratar man om mångfald. Jag hyllar det till 100%. Vi behöver det på innovationssidan. Man ska inte ha folk omkring sig som tycker likadant. Man ska ha den här spänstiga diskussionen och lära sig. Jag är glad att vi har Silvia Schwarz-Säger som adjungerad professor hos oss och att hon jobbar på Vinnova. Jag är inte helt oskyldig till detta. Jag gläds åt Serendipity Innovation med de här iranska forskarna. Rocksteck i Karlskrona som jag såg använde just internationella medarbetare för att öppna marknaden internationellt och fick ett antal priser för det. Jag har ett förslag. Och det är att det står ju här på sidan 169 och det står egentligen som varnande exempel, men man kan ju vända på det. Det står så här att man vill helst anställa civilingenjörer och civilekonomer från Lund, och då menar man Lunds universitet. Och det sägs som något negativt. Jag tycker inte det är så förfärligt farligt. Men vi skulle kunna vända på det här. Och mitt förslag är det, och det har jag nämnt nu till, som lite inspel, det är att man skulle faktiskt kunna göra så här att det är lite svårt att värdera alla utbildningar i branschen. Men varför inte göra ett särskilt program? Det var så våldsamt omfattande. Där vi fick ta invandrade, tågkvalificerade akademiker och så låta dem gå några stycken kurser hos oss. Så vi ser att de liksom platsar in väl, de tenterar och så vidare. Och sen tillgodoräknar vi mycket lättare då deras examen från deras hemland. Och så får de då en examen från Lunds universitet och är välkomna på marknaden. Tack så mycket för det. Ett par snabba frågor innan du tar med. Ett par snabba frågor innan du tar med innan vi släpper in Manpower Groups vd. För det första så, jag pluggade ju på ditt universitet på den goda tiden när det var på topp 100-listan bland Europas bästa universitet. Och nu är det ju inte det. Hur hjälper du till att locka hit folk när ni halkar under listan? Ja, vi smår på vilken lista du läser. Jag läser gärna QS. Det ligger där på plats 67, där vi gått upp. Av någon egendomlig anledning så är det ju så att det slås igenom, som jag pratar med journalister. Nu har de tagit en av de resultaten från i höstas, tagit en parameter och kört ut den. Och det var ju så enkelt, för det var bara en parameter. Så jag sa det till journalisterna att det är ju så att det finns rätt mycket mer bakom det här. Vi är på plats nummer 31 när det gäller miljövetenskap. Vi är på plats 21 när det gäller geografi och area study. Det sägs inte så mycket om, för det blir väldigt komplext att titta på ämnen och områden. Men alltså, vi ska naturligtvis höja vårt anseende. Men anseende, som heter mest anseende, är faktiskt QS. De har fler så de frågar. Men det här spelar roll. När jag kom till Lund så pratade med mina dekaner liksom, om de här rankar. Det är ingenting. Men idag är det ingen som säger så. Därför att framförallt i Asien så är man ju väldigt fundamentalistiskt troende på rankingsystemen. Och jag var senast i Indonesien och vi ska rekrytera studenter. Vi har allt fler och fler därifrån. Vi är det mest internationella universitetet i Sverige. Men då säger de så, ja, det är fritt att välja vilket universitet som helst om de är på 200-listan på QS. De valde QS då. Och vi är alltså plats 67. Så det är alltså. Du, en sak som författarna lyfter fram med behovet av mer transdisciplinär utbildning, alla liberal arts som hörde till exempel. Hur ser du på det? Jo, och vi erbjuder till viss del. Alltså, vi kan naturligtvis bli väldigt mycket bättre. Vi har gränsöverskridande som är det som faktiskt händer i miljön i Lund, den här täta. Vi har ju mer än ett universitet som har stad, en stad som har universitet. Så vi är egentligen halva Lund. Det är att studenterna träffar varandra. De har fantastiska organisationer och jobbar väldigt bra ihop. Där finns det ett lärande och det finns ett antal som rör sig här.
Jag tycker vi skulle lyckas bättre med det än vad vi gör. Och jag skulle gärna drömma om den här bilden som Stanford har. Du kommer in på Stanford och sen väljer du ut. Vi har en liten bit kvar. Och så säger författaren att ni har ett närmast provinsiellt beteende när det gäller intern rekryteringspolicy. En gång fast på universitetet, alltid fast. Och mycket svårare för andra människor att komma in. Är det så illa? Alltså det finns sådana delar som jag tycker vi ska vara självkritiska på. Men det är inte riktigt så illa heller. Utan vi rekryterar också hemligen internationellt. Vi märker det nu i de här stora forskningsanläggningarna att det ökar där. Och sen finns det en del myter som går omkring som gäller vad som hände förr. Så att det är likadant som man hör en del myter om SFI. De stämmer måttligt, i alla fall de stora städerna. Jag har dessutom en hustru som jobbar med SFI, så jag vet väl hur de tar hand om akademiskt på ett mycket, mycket professionellt sätt och snabbt sätt. Men vi kan förbättra oss avsevärt i detta att bli mer internationella. Jag ser fram emot det kanske blir så att jag ser mycket mer av det i ledande positioner. Precis som vi erövrar att detta med att vi har kvinnor i ledande positioner på våra universitet, så ska vi nog erövra detta. Vi ska också ha internationella folk på ledande positioner som leder universitetet i Sverige. Då ser du de här förebilderna. Tack för det. Per, varsågod, Lars Fortsätt, vd för Manpower Group i Sverige. Så då, hörs det? Ja, bra. Då så, stort tack får jag också säga för att jag fick komma hit idag. Det som ni såg på skärmen här, det som var citatet från World Economic Forum, är faktiskt en stor del från vår vision. Vi var med, vi är huvudpartner till World Economic Forum i Davos, och vi har varit med och etablerat det statement som ni såg tidigare. Och det var från 2011-2012. Och då var hela konceptet och diskussionen kring World Economic Forum att vi går in i en ny tidsålder. Vi går in i vad vi kallar för Human Age. Vi har gått igenom tidigare tidsålder, en informationstidsålder och tekniktidsålder, nu går vi in i Human Age. Vad får oss att etablera det begreppet? Ett antal saker. Det huvudsakliga skälet är att det är ett globalt krig om talanger. Och vad är det som driver det då? Jo, det är ett antal saker. Vi ser att kapital kommer över tid inte vara ett problem för företag och organisationer att utvecklas. Det är tillgången på talanger och kompetens som kommer vara avgörande för om man kommer att utveckla sin verksamhet och vara konkurrenskraftig. Och då ser vi att det finns väldigt stora likheter globalt. Vi har fyra globala trender som vi stödjer vår teori på. Det ena är den demografiska situationen. Det är klart att om det är fler som kliver av arbetsmarknaden än kliver på, så har vi ett praktiskt och direkt problem. Sen har vi det jag ler ibland ditåt, eftersom jag har en 18-årig son hemma. Individen i fokus heter det. Och det är påtagligt hemma hos mig, och det är påtagligt globalt. What's in it for me? Det är helt annat än vad jag var van vid, vad teamet och i fokus, och att teamet skulle nå framgång. Här är ett... Man flyttar dit de spännande uppdragen finns. De spännande jobben. Och det får man ju bara reflektera. Ska vi attrahera och behålla duktiga människor i Sverige, så måste vi ha spännande och attraktiva företag och jobb. Och sen så har vi att affärsmodellerna blir mer och mer komplexa. Att få säljare och annat att det är inga väskdängare, som det är starvigt uttryckt, som vi tar den kategorin, som en stor bristvara i globalt. Säljare är en av de största kategori som det är störst brist på. Och då är det på grund av att affärsmodellen är så komplexa. Man måste förstå vad experter är som säljare, och det faller ju då rakt igenom implementering och tjänstutveckling och så vidare. Och sen så har vi då som fortsättning på det den teknologiska revolutionen. Har man lämnat in sin bil på service, så är inga oljegropar och smutsiga händer längre. Och då har vi det vidare när man tillverkar bilar och andra produktionsenheter, så är det sterila miljöer, det är robotar framförallt som börjar ta över, och då måste det krävas duktiga människor som kan hantera det. Jag skulle vilja dra då från det globala perspektivet ner några exempel som vi drabbas av när vi är här i Sverige. Vi har brist på ingenjörer, på många andra talanger.
Men ingenjörer har varit en del som vi har varit naturligt för oss att åka till Spanien, Grekland, Tjeckien bland annat och försöka rekrytera. Och träffar vi, är vi ensamma där? Nej, då träffar vi våra konkurrenter, våra kollegor som är ute efter exakt samma kompetens. Och de kommer från Brasilien, Argentina, USA, Singapore, Kina och så vidare. Jag kan bara fortsätta rabbla upp där. Och då ska vi konkurrera i den miljön. Och då, som sagt, räckte ju att titta ut här, men det är inte så farligt. Vi ska inte vara negativa, vi har starka konkurrensfördelar. Det man inte ska glömma är att vi har ett skattesystem faktiskt som inte är så stor dränering på. Det går faktiskt skatterna dit vi tycker att de ska gå. Det är en konkurrensfördel, för så är det inte riktigt i alla andra länder kan vi konstatera. Och sen så är det faktiskt så att barnen kan gå till skolan, man kan leka ute på gatan, det är frisk luft. Så det finns mycket positiva saker. Det konkurrerar vi väl med i de här situationerna. Där vi får större problem, det är när vi helt plötsligt ska berätta att ja, på din inkomst ska du betala, ja, i de här fallen gärna 55% i skatt. Det går väl att hantera. Men sen så ska man ha någonstans att bo. Och då får vi det riktigt praktiska problemet. Ofta säger de här, även i Lund vet jag att det här problemet är allra högsta grad påtagligt. Och de flesta svenska storstäder är samma. Vi önskar att vi kunde flytta ut de här till Tranås och till efter i andra ställen, men det går ju liksom inte. Så att det är påtagligt. Och jag ser, nu tog jag ju ingenjörerna som ett exempel, men vi åker till Tjeckien och hämtar slaktare. Det är ett bristyrke i Sverige. Och då har vi samma sak. Det är samma problemställningar. Vi möter våra konkurrenter och kollegor med samma kompetens och efterfrågan. Och de rycks i på samma sätt som ingenjörerna. Och sen så har vi företagen. Vi finns i 82 länder. Vi är ett globalt företag. Och vi har också globala kunder. Och de här kunderna kommer till oss och så säger så att vi funderar på att lägga ett nytt utvecklingscentrum någonstans. Eller en ny produktionsenhet någonstans. Så Vampire Group, vad tycker ni att vi ska lägga den här enheten? Och då är det klart att vi gör undersökningar och så kommer vi med förslag. Och det första kravet som kommer, kan ni säkra kompetensen och talangen? Inte subventioner, inte liksom skatteregler och annat. Men det är talangen som kommer som första frågan. Så jag ska vara lite noga med tiden då. Så att här är en del av det globala perspektivet och vad vi då från ett svenskt perspektiv behöver arbeta med för att komma vidare. Tack så väldigt mycket, Lars. Jag florerar nu, kom igen. En fråga, Lars, bara innan vi släpper in författarna som nu har samlat på sig en massa kommentarer på detta. På sidan 110 nämns något som jag tycker är väldigt värdefullt, att ni som företag slår fast att det behövs en proaktivitet från näringslivets sida i förhållande till de politiska beslutsfattarna. Och efter ett par kommentarer här från författarna så släpper vi in just de politiska beslutsfattarna. Så då skulle jag vilja få lite bevis här på den proaktiviteten. Vad vill du ställa för fråga till dem, eller vad vill du ha för svar från dem vad gäller hur vi kan stärka vår internationella konkurrenskraft? Ja, jag ställer vissa krav på politiker i att man följer EU-direktiv och annat som faktiskt är en av grunden för att du ska kunna hantera den här rörligheten. Men ja, det är en sak, men som det också står där, vi som företagare har ett stort ansvar i den här frågan att verkligen säkerställa att vi tar vårt ansvar tillsammans med våra fackliga kamrater och företrädare. För att vi hörde det goda exemplet här, men det finns ingen hemlighet vad LO tycker om de här frågorna. Att de tycker att jobben är konstanta och tar vi in nya människor så är det någon av deras medlemmar som får flytta på sig. Och de har rätt att ha sin uppfattning, men jag tycker något annorlunda. Och det skapar situationer så arbetsmarknaden och parter måste hitta vägar fram med stöd av politikerna. Då, vi håller på politikerna för att sitta kvar lite där innan vi får komma fram och ta några samlade intryck från vad ni hört från fackförbunden, från näringslivet och från utbildningssektorn. Sylvia, först. Väldigt korta punkter. Det är också som för någon som kommer utifrån. Det här med SFI, bara måste jag kommentera snabbt. Alltså, det är så här, om man tittar på Tyskland, det är väldigt, verkligen rätt som det du sa. Man ska absolut, det är inte mycket man inte ska lära sig av Tyskland. Men när det gäller till exempel hur man rekryterar ingenjörer så till Tyskland nu. Det finns ju sådana saker som Goethe-institut och så. Och det finns också tyska handelskammer som nu erbjuder tyskkurser i utlandet. Men språket är inte en förutsättning för att få jobb.
Och jag tycker det är ett problem att man här hela tiden säger att det är så viktigt att det är först när man kan språket så kommer man in på arbetsmarknaden. I Tyskland är det spanjorer som flyttar till Tyskland som lär sig tyska på jobbet. Alltså det här tycker jag måste man verkligen fundera på. Det andra är väldigt intressant i Tyskland, exempel när jag kommer därifrån. Det var ju att när ett konservativt parti gick ut och sa vi är rädda för fattigdomsinvandring från Rumänien och Bulgarien för att man har nu liberaliserat invandringen därifrån. Och det var så intressant för att då går det här Christi Social Union, alltså ett konservativt parti från Bayern, går ut och säger oh, nu kommer vi att drunkna i fattiga rumäner och bulgarer. Det intressanta var reaktionen när facket och näringsliv går ut tillsammans och säger sluta med detta. Alltså den signalen är väldigt viktig. Och den har jag inte sett på samma sätt, måste jag säga här. Och vad Tyskland har gjort är att Tyskland har ju stora problem med främlingsfientlighet, men på 10 år har man gått från en politik där man har erkänt att man behöver talanger, de högsta talangerna som någon sa, till att säga att man behöver en allmän välkomstpolitik, en välkomstpolitik. Och det har man omsatt kategoriskt. Så att gå ifrån att bara öppna dörren och se för vem som helst komma in och vi bryr oss inte så mycket, till att vi behöver er, vi vill ha er här. Så det tycker jag är väldigt viktigt. Och det tredje jag skulle vilja säga är, vad som är väldigt intressant i Sverige, att man har ett väldigt stort moraliskt ansvar att ta in flyktingar. Men när du tar in en flykting så är det en flykting först och främst. Det är inte kanske också en väldigt duktig svetsare. Utan i första hand är det en flykting. Och det måste vi ändra på. Att vi inte kategoriserar människor på det här sättet. Tack så mycket. Om det är någon som om några år fortfarande spelar Word for it, skulle jag önska att man då blir godkänd för välkommenhetspolitik. Det vore ju fantastiskt. Tove, dina kommentarer? Ja, jag tycker att det är så uppenbart när vi pratar om olika saker att det verkligen hänger ihop. Det är så många saker som så här, det ena ger det andra. För den första kommentaren var att det här med talang. Vi har också understrykit det att vi talar inte bara om de liksom mest avancerade högutbildade, utan vi ser det ur ett mycket bredare perspektiv. Talanger som vi behöver utanför, jag med El Cabos sista gruvingenjör anställda nu var från Egypten. De har dammsugit hela Norden på gruvingenjörer, nu får de liksom leta längre bort. Det är en typ av väldigt tydlig, specifik kompetens, kvalifikation. Men sen har vi också de här gänget som nu gör succé i USA, som här betraktades som andra generationens invandrare, som liksom aldrig kände att de kom till sin rätt. Och nu görs stor då där. De startar restauranger och de driver PR-byråer och allt vad det är. Fantastiskt för dem, men det hade varit häftigt om de hade kunnat känna att de kunde göra det här. Vi har ju liksom skapat oss en push-utvandring från Sverige som är väldigt olycklig. Det kommer in på det här som du talar om med diskriminering. Och där vet vi, det är en Fore-studie faktiskt som har slagit fast att det finns ett samband mellan diskriminering och arbetsmarknadslagstiftning. Det finns ett samband där. Därför att har du en stel lagstiftning så kommer fördomen att kicka in lite lättare än om det är enklare att ha en rörlighet på arbetsmarknaden. Och det gör att jag tycker inte att vi ska nöja oss med system som funkar ganska bra. Därför att det är inte okej standard. Vi måste ha system som fungerar riktigt bra. Och där kan man säga att här skulle jag då önska att Sverige lite ödmjukt kunde säga att ja, trygghet på svenska, det betyder på arbetsmarknaden att oavsett vad som händer ska du kunna behålla ditt jobb. Ganska dålig trygghet med tanke på hur snabbt du förändras och hur också jobben förändras. Trygghet på danska betyder att förlorar du ett jobb idag så ska du hitta ett nytt imorgon. Och tar ju 2 dagar så hjälper arbetsgivaren till med omställningen. Det är mer konkurrenskraftig syn på trygghet. Så jag tror nu är vi i nästa steg. Inte bara system som funkar ganska bra. Det är ändå så att var femte person vantrivs på arbetsmarknaden. Det är inte tillräckligt bra. Tack så mycket. Kristina? Ja, 2 kommentarer. Dels det som Göran och Lars sa apropå att kvalifikationer behöver inte vara att man har ett formellt diplom, utan att det kan vara brist på till exempel slaktare. Eftersom jag jobbar inom livsmedelsföretagen just nu så vet jag att det är ett stort problem för svenska slakterier. För det finns inga utbildade erfarna slaktare i Sverige. Precis som Lars sa, det är ett jätteproblem för den branschen. Så att det är ju ett exempel på att det kan handla om både alltså, mer hantverkskunskaper och rena akademiska kunskaper. Det är tillfället som avgör vad behovet ligger. Sen också kopplat till det som Lars sa, de frågor som Manpower Group får från sina kunder om var finns de bästa affärsmöjligheterna om man ska besluta att lokalisera en verksamhet i ett land. En av de frågor som jag jobbade med
i EU-kommissionen var ett direktiv om intracorporate transferees, det vill säga så företags internt stationerad personal, när globala koncerner förflyttar sina anställda mellan olika sajter i olika länder. Och det är ju en fråga som är otroligt viktig för Europa just nu, att få hit ett regelverk istället för 28 regelverk när företag vill flytta experter mellan olika enheter. Och det kan man ju tycka i ljuset av den ekonomiska krisen och Europas konkurrenskraft skulle vara en ganska enkel fråga att enas kring. De håller fortfarande på att förhandla det här direktivet. Det presenterades för snart 4 år sedan. Det säger en del om utmaningarna man har. Ett problem i EU-kontexten är att det är inrikesministrar som sitter och förhandlar det här och inte arbetsmarknadsminister till exempel. Så deras ryggmärgsreflex är att ja, men vi måste ha kontroll på de som kommer hit. Och då pratar vi, i den kontexten pratar vi om de absolut mest kvalificerade personerna som finns på global nivå. Och ändå så är ryggmärgsreflexen, men vi måste ju veta vilka det är som kommer, vi måste kontrollera. Stort tack Kristina. Låt oss plocka upp våra två politiker. Per Bolund, ekonomisk politisk talesperson för Miljöpartiet, riksdagsledamot. Anna Kinberg Batra, gruppledare för Moderaterna i riksdagen och tidigare ledamot i cirkulär migrationsutredningen som ju har refererats här idag. Ni ska få dela på 10 minuter broderligt och systerligt. Du får min mikrofon. Ja. Väldigt roligt att vara här. Hörs detta? Ja, ja. Jag tänkte bara, jag är lite svag för factoids. Det är väldigt mycket klokt som har sagt här och jag ska försöka hålla tiden även jag. Men jag måste börja med en factoid och den skrev Eva Björling i en Svenska Dagbladet artikel för ett par år sedan. Om vi får 12 000 fler invandrare till Sverige ökar exporten med 7 miljarder kronor ungefär och importen med 10 miljarder. Det är ett av många möjliga mått på att öppenhet skapar välstånd. Och de flesta som är liksom här nu håller med om den grundpremissen antar jag. En av dem som inte har kommit till Sverige än, som också är ett kul exempel, det är Indra Nooyi. Vet ni vem det är? Det är en av världens tyngre företagsledare. Hon har indisk bakgrund. Och hon leder ett internationellt storföretag. Det är då inte ett svenskt. Det är Pepsi-Cola. Och man kan ju ställa sig frågan inte bara varför hon inte leder ett svenskt bolag. Utan man kan också ställa sig frågan om hon skulle få jobb här överhuvudtaget. Och man kan problematisera ytterligare och fråga om hon skulle vilja komma hit och jobba överhuvudtaget. Och det är de frågorna vi står här och diskuterar. Det är därför jag välkomnar den här rapporten. Och jag tycker ni visar på många delar som man kan göra för att ytterligare förbättra hennes lust och möjlighet att komma hit. Eller hennes, inte vet jag, döttrar eller efterföljare. Det första är attraktiviteten. Det har varit uppe. Som till exempel Lars nämnde så ligger vi ju ändå hyggligt till ibland i såna här konkurrenskraftsmätningar som till exempel World Economic Forum gör. När man mäter både ekonomisk styrka och till exempel sammanhållning har vi levels of trust. De är goda här. Är det här ett bra land att leva i med sin familj? Har vi goda miljömässiga förutsättningar och sånt där så ligger vi hyggligt till. Vi kan alltid stå smågnabba som vi kan bli ännu bättre. Jag jobbar också för att vi ska bli ännu bättre. Men på det stora hela är det här ett ganska bra land att komma till med sin familj. Om man bara liksom bortser ifrån, ja, vädret är ju till exempel inte en konkurrensfördel. Utan då får vi konkurrera med annat. Där tycker jag det var roligt i rapporten att just, för mig var det nytt det här med att Tyskland blev så poppis. Det tycker jag var kul. För det visar att man måste inte ha ett världsspråk. Man måste inte ha San Francisco-väder till exempel. Utan man kan vara attraktiv ändå för att det liksom funkar. Och det är vi ganska bra på i Sverige och behöver tala om för fler att vi är. Det andra är rörligheten i sig. Och här är det mycket riktigt så. Jag satt i både arbetskraftsinvandringsutredningen och den som tog fram förslagen till cirkulär migration. Som ju sen har kommit fram lite konkretare sedan rapporten trycktes. Så det är också delvis omnämnt. Jag kan ju nämna, Eva Björings artikel handlade om projektet Kosmopolit. Som handlar om att använda egentligen det lilla diasporaliknande vi har för att förbättra exporten med länderna man kommer ifrån. Vi har arbetskraftsinvandringsregelverket på plats och följer upp det. Och nu går vi då fram med konkreta förslag om cirkulär migration. Några av dem, jag tog naturligtvis med mig hela lagrådsremissen ifall någon har en konkret fråga. Men jag hinner inte dra hela på 5 minuter. Några saker jag dock vill nämna är doktoranderna. De är redan omnämnda av flera. Doktorandernas familjer, inte särskilt, nu missade jag början. Möjligt att ni nämnde dem i början.
Men både doktoranders, studenters och företagares familjer är med i förslagen till cirkulär migration. Idag i gällande regelverk så får man ju visserligen ta hit sin familj om man har lyckats ta sig hit som entreprenörsinvandrare. Men bara på besök. Det vill säga flytta hit och sätta barnen i skolan här och stanna sen. Det är liksom inte öppet än och det vill vi öppna nu. Stanna när man har studerat här på både grund- och forskarnivå. Det var en sån sak när vi liksom började lära oss om det här i utredningen som vi blev arga på allihop. Att, men varför inte det möjligt redan? Det här är ju inte klokt. Och det ska gå att öppna och det gör vi nu också. För att bara nämna några, även entreprenörers, studenters, doktoranders, entreprenörers familjer. Samt, det tror jag vi återkommer till, portabilitet och faktiskt cirkulär rörlighet. Här får man ju använda sådana ord. Det här kan vara svårt i liksom en snabb tv-debatt. Men det handlar ju om att kunna åka ut i världen och komma hem igen utan att allt är borta. Medborgarskap, vissa sociala liksom intjänade förmåner till exempel som ändå spelar roll om man till exempel ska försörja en familj. Även sånt adresseras i den här lagrådsremissen och snart propositionen. Mer sånt behövs. Och till sist det tredje. Det är ju, tror jag ni kommer märka strax, inte mellan mig och Per stora skiljelinje går här. Jag satt med Paolo Silva i den första utredningen. Mikaela Waltersson ledde den andra. Och vi tycker exakt likadant och liksom firade den dagen som lagrådsremissen kom fram. Vi skulle kunna stå och smågnabbas lite om flyget eller bostäder eller något. Men det är inte här ni har den stora konflikten. Däremot är jag lite skrämd inför till exempel både Europa- och riksdagsvalet. Över de här, inte bara Sverige sig själv och signalerna utan också utlänningar i farliga på jobbet. Strömningarna som vi ser i debatten. Jag tycker det är nästan absurt att det blir så mycket sån debatt i transportsektorn. Som ju till sin natur ändå finns till för och går ut på att skeppa både varor och tjänster över till exempel landgränser. Och där verkar debatten vara som hetskast. Driven av de som tror att utlänningar tar våra jobb. Det tror inte jag. Jag är övertygad om att fler utlänningar skapar fler jobb. Och jobbar gärna vidare med att göra det ytterligare möjligt. Stort tack för att jag fick komma hit. Ja, tack så mycket. Och tack till Fores och till författarna för en otroligt bra och viktig rapport tycker jag. Det är ju... Vi som jobbar för ökad öppenhet och större möjligheter att röra sig över gränserna känner oss ju ibland i politiken lite ensamma. Sådär. Det inte kommer något understöd från det omgivande samhället. Och därför är det ju extra värdefullt och en väldigt styrka för oss i ryggen när vi får den här typen av rapporter. Så det vill jag verkligen tacka otroligt mycket för. Jag tror det kommer vara väldigt värdefullt också i de valrörelser, framförallt kanske EU-valrörelser som vi nu går in i, det här perspektivet kommer fram. Ja, vi som Anna var inne på också, så är vi ett parti som verkligen har drivit på för de här, att göra det lättare för människor att komma hit och arbeta och att vi ska kunna rekrytera internationell kompetens. Vi har ju gjort det mycket för att vi tycker att världen blir ett bättre ställe om vi har större möjlighet att utbyta erfarenheter och lära känna varandra. Men också kanske lärt oss mer och mer med åren att det faktiskt också finns ett väldigt stort ekonomiskt värde och att Sverige som företagarland och som ett entreprenörsland blir också bättre om vi har möjlighet att rekrytera internationell kompetens hit. Så att det är ju sådana här gyllene tillfällen när de här två går ihop och verkligen förenas. Så att vi både bygger och ökar förståelse men också gör Sverige till ett bättre land att verka i. Och därför kommer vi ju fortsätta driva på för ytterligare förbättrade regelverk. Det är ju, jag tycker rapporten också visar väldigt tydligt på att även om regelverket är ganska generöst så finns det väldigt mycket man kan göra när det gäller tillämpningen. Att det faktiskt inte är så att även om reglerna är mer generösa än i många andra länder så när man väl ska genomföra det, när företagen ska rekrytera så är det inte lika lätt som det ser ut på pappret. Och jag var själv, eftersom jag är väldigt engagerad i de här frågorna så var jag själv och tittade på golvet så att säga hur företagen jobbar med frågorna bara för någon vecka sedan här och besökte bland annat Ants som var uppe här och hörde deras berättelser. De har ju etablerade kontakter med då ett IT-kompetensföretag som hjälper till med att IT-support. Bland annat till internationella företag. Och de hade inget problem med språket till exempel. Många av deras anställda kunde inte svenska. De såg inte det som något problem för att vardagsspråket på många arbetsplatser idag i Sverige är faktiskt engelska. Så det fungerar alldeles utmärkt. Däremot så hade de ett enormt problem just med att få möjlighet att få studenter som har studerat en masterutbildning i Sverige och som har en otrolig kompetens som är jättevärdefull. Att bara kunna få dem att stanna kvar och jobba här. Och kunna i någon mån då ge valuta för den insatsen som vi har gjort i form av deras utbildning. Och
De som var anställda ville inget heller än att stanna kvar. Företaget ville inget heller än att stanna kvar. Det företag som de anställda jobbade på ville inget heller än att ha dem kvar. Och ändå så gick det inte att få igenom för att bland annat Migrationsverket och andra myndigheter var så långsamma i processen. Och det tycker jag, det var för mig ett uppvaknande, att här behövs det faktiskt förbättringar. Att göra den vardagsappliceringen av regelverket mycket mer funktionellt. Sen var jag samma dag också på ett annat företag som heter DICE, som är en internationell spelutvecklare här i Sverige. De hade faktiskt mycket mindre problem med det här. Det var för att de hade det som kallas för ett fast track. De hade väl etablerade, upparbetade relationer med myndigheterna. De hade en stark ekonomisk ägare i ryggen. Så de hade, där tog det kanske bara ett par veckor för att få tillstånd att anställa en internationell medarbetare. De såg väl snarare att det fanns andra problem. Till exempel då, de hade ju svårt att rekrytera unga singelexperter. Däremot såg de just det här med att kunna rekrytera föräldrar och familjer var ju en stor möjlighet. Just för att Sverige har fantastiska förutsättningar med gratis och bra dagis och vi har en ren miljö och så vidare. Så att det är ju någonting som vi från Miljöpartiet också gärna tar lite cred för, att vi också har medverkat till det. Men däremot så tyckte de att just det här med förutsägbarheten var ett problem med deras synvinkel. Inte minst när det gäller expertskatten och att man skulle kunna tala om för de här vilken skatt kommer de här experterna att få när de kommer hit, den kompetensen. Och där tyckte de att där skulle man kunna göra en del förbättringar. Och det är någonting som vi gärna tittar vidare på. I Sverige har vi till exempel 3 år som maxgräns, men i Danmark så har man 5 år som maxgräns för den här expertskatten. Så där tror jag att det skulle kunna finnas möjligheter att förbättra ytterligare. Jag är väldigt stolt över att vi nu har kunnat tillsammans, Alliansen och Miljöpartiet, ta ytterligare steg för att förbättra regelverken. Några av de sakerna som har varit uppe här med doktoranderna. Jag tycker också att det är väldigt kul att vi nu har kommit fram till att om man bor utomlands i ett par år så ska man fortfarande ha möjlighet att komma tillbaka och behålla sin anknytning till Sverige. Och det är ju just det här med cirkulär migration, att man ska kunna komma tillbaka. I dagsläget, innan den här reglerna ändras, så är det ju så att när bosättningen upphör så upphör också det permanenta uppehållstillståndet. Och det tycker jag ju är ganska vansinnigt i en allt mer internationaliserad värld. Vi har också kommit överens om att man ska kunna få permanent uppehållstillstånd om man jobbar i 4 år av 7 istället för 4 år av 5. Så det är ju också en förenkling som gör att man har större möjlighet att stanna kvar i Sverige när man arbetar här. Och den typen av ytterligare förbättringar av regelverken är någonting som vi jättegärna vill jobba vidare med. Och jag ska inte säga för mycket hur de här diskussionerna har gått till, men jag kan säga att Miljöpartiet har ju varit en pådrivande kraft i att skapa så generösa villkor som möjligt. Ja, precis. Ja, men det är väl, framförallt så kan vi vara glada för att det ändå har kommit fram med så här bra villkor. Men det finns fortfarande möjligheter att förbättra villkor ännu mer. Jag vill avslutningsvis också bara lyfta möjligheterna. Vi pratar mycket om individerna här och det är ju såklart viktigt. Det är ju individer som ska flytta hit. Men vi måste också titta på företagens möjligheter att locka internationell arbetskraft. Och där ser ju vi till exempel att Silicon Valley har varit uppe här. Och en av faktorerna som har gjort att Silicon Valley har en sån dragningskraft är att man kan använda personaloptioner. Man kan ge en liten del av sitt företag till den som man rekryterar för att ge dem möjligheten att vilja komma och vilja arbeta. Vi har enormt svårt att konkurrera med löner med de internationella företagen som ofta har enormt stora muskler. Men däremot skulle vi göra bättre villkor att använda personaloptioner. Kunna just ge delar av företagen, skapa en större delaktighet med de som arbetar i företagen, så skulle det vara ett sätt att också kunna rekrytera internationell kompetens. Och där har vi föreslagit, och finns med i vår budget också, att vi skulle sänka skatten på personaloptioner så att det faktiskt blir ett verktyg som man kan använda. Vilket det tyvärr inte är idag, för att det är 80% skatt på om man ska ge det. Så att det finns mycket vi kan göra. Fler överenskommelser om migrationsregelverken, men också omkring skatteregler generellt, skulle jag vilja säga. Stort tack, Per. Anna, du får, om du vill, eller det vet jag att du vill, för jag smygt tittade på ditt papper, du får väldigt kort kommentera detta utifrån någon slags regeringsperspektiv, utan det partipolitiska kännet, för det finns kanaler nog för det, tycker jag. Ja, och jag håller med om det sista faktiskt, annars är listan ganska lång. Återigen, alltså, bekräfta Miljöpartiet för att vi har gjort det här ihop, så stannar jag där. Så gör vi alltid när vi har gjort flerpartiöverenskommelser, och jag är väldigt stolt över den här. Vi hoppas också att den ska vara i kraft i sommaren. Det är liksom planen här i genomförandet. Så det är fast track även i riksdagen. Har vi faktiskt åtagit oss för detta. Säg sen att vi är långsamma i genomförandet. Lite av det här, några exempel på fast track har varit uppe under debatten. Jag var på besök i Södertälje för inte så länge sedan, som hade någon form av samarbete med KTH här i Stockholms län. Det finns ju en del sånt där. Så det var ju bland annat, det tog bland annat rektor Per upp, att det är inte riktigt så, det har berörts under debatten, det är inte riktigt så att man alltid
fast i SFI, så att säga. Men vi gör reformer på den sidan också. Och vi bejakar ju och ser också kommunalt exempel på att kommer man hit med till exempel en färsk ingenjörsutbildning och hygglig engelska och är här för att stanna, ja, då är vi alltså för att man så snabbt som möjligt åker till, ja, ESS i Lund eller Kista i Stockholm eller vad det nu är. Det finns mer att göra för att det ska gå fortare. Även till och med när man har fått tillstånd som arbetskraftsinvandrare så tar det lite för lång tid innan man faktiskt kommer in och kommer fram och har alla papper på plats. Bakom våra starka institutioner ligger också stora och ibland väldigt starka svenska myndigheter. Och det går nog att hyvla ner lite trösklar mellan dem till exempel då, för att korta tiden när man kommer in. Sen ska vi inte stå här och käbbla om skatterna. Allt för mycket. Nej, det ska vi inte göra. Ej heller på akademiker. Ej heller på var brytpunkten för statlig skatt ska gå eller så. Men vi ser över detta med optioner för nyckelpersoner och det tycker jag är viktigt. För när man väl går in i ett litet bolag där det inte finns säkerheter och inga höga löner, då spelar det såklart roll. Särskilt för företagande kanske inifrån Sverige och ut, men också för att attrahera experter utifrån. Stort tack för detta, Anna och Per. En applåd för dem. Och då vet jag att det är många som sitter och har jättemånga spännande frågor och kommentarer. Och flera av författarna har lovat att stanna kvar en stund efter de exakt 90 minuterna vi har lovat att hålla oss till. Som är viktiga inte minst för de som kommer att följa det här på YouTube-kanalen och liknande. Så då vill jag bara lämna över till författarna, för jag har också en miljard frågor jag skulle vilja ställa som jag får hålla på. Jag vill lämna över till er för att ge var och en från er en kort slutkommentar om hur vi går vidare. Hur vi får upptrycket ännu mer i frågan vad ni vill passa med till politikerna och vad ni vill passa med till de tre andra som har pratat med tidigare. Tove, varsågod. Jag var inne tidigare i min inledning där på det här med att Sverige är ett paradoxalt land. Och det handlar ju också om vilken självbild vi har. Och den måste vi nog liksom komma lite till rätta med. Vi har ju haft en kombination av att både vara landet bäst i världen, kombinerat med liksom mellanmjölkens land, landet lagom, inga överdrifter åt något håll. Och båda de sakerna skulle jag säga, de behöver vi lägga bakom oss. Och istället, om vi nu menar allvar med det vi säger om att bli ett land i världsklass och allt detta, vi använder de här ganska stora orden ibland, då kräver det ett annat mindset. Då kräver det att man tittar kritiskt på alla delar och säger, är det så bra det verkligen går? Och då duger det inte ganska bra, fungerar hyggligt, ja det går väl. Utan då är det liksom ett snäpp till man måste anstränga sig och inte ge sig förrän det blir bäst. Sen är det ju det här med signalvärdet, och jag tror det, den här filmen som ni ska gå in och titta på sen, som vi inte såg i början. Inställningen där, vad skickar vi för signaler i alla steg till människor som närmar sig Sverige? Är det att du ska väl inte försöka stanna här? Eller är det, vi hoppas att du vill stanna och vi ska verkligen göra allt vi kan för att underlätta för dig att göra det valet. Vi ska göra det så attraktivt vi kan. Så jag tror att det är väldigt mycket en inställningsfråga här som, precis som Kristina var inne på, kanske inte allting behöver passera genom era sammanträdesbord och pappershögar. Utan väldigt mycket är också att alla kan switcha om ett läge som innebär att man ser och hanterar de här perspektiven och frågorna på ett annat sätt. Jag har inte så mycket. Jag hade gärna hört lite mer från publiken. Jag tycker diskussionen var väldigt bra, men det hade varit intressant att höra vad publiken tycker. Alla har möjlighet att komma fram här och ställa frågor efteråt. Vi har lovat att hålla det exakt 90 minuter. Många har pratat vidare. Kort, bara knyta ihop säcken. Boken handlar om läget i Sverige, men jag skulle säga att det handlar lika mycket om vad som händer i Europa och det som är vår inre marknad, för vi lever i en global ekonomi. Frågan måste upp på EU-nivå och politikerna där kan inte fortsätta ducka. De gör det, det finns ett vakuum och jag tycker att näringslivet ska ta bladet från munnen och tala ut. Allra sist, vår migrationspolitiska chef här, Anna Renvall. Är du nöjd och vad händer nu? Jag är mycket nöjd med alla som har deltagit, men jag hoppades också såklart, det är alltid så med tiden och seminarium. Så ytterligare skulle jag säga en gång till, stanna gärna kvar, ställ frågor och prata med de i panelen som kan stanna och författarna. Jag skulle också vilja nämna att vi kommer att lägga ut den här videon på YouTube. Vi kommer även att lägga ut videon på Yvonne och berätta om sitt möte med den svenska ambassaden. Jag skulle också som en sista punkt vilja nämna att vi nästa möte här, migrationsmöte, är den 28 april. Kan ni anteckna era kalendrar, där kommer vi prata om Sverige, världens öppnaste land, arbetskraftsinvandring efter reformen 2008. Tack för att ni kom. Stanna kvar, drick kaffe,
ställ frågor, mingla med panel och författare. Tack för idag.